Planering är viktigt när du ska åka Vasaloppet. Vill du veta mer? Kolla på det här. Planeringen är ju till för att du inte ska göra för mycket insats i början som de flesta ovana åkare gör. Man åker lite för fort mot vad man ska egentligen för att ha krafter på slutet. För det är så mycket mentalt jobbigare att bli omåkt sista milerna av hundratals åkare som bara passerar så här än att själv få åka förbi och hålla sin fart så att säga.